Välkommen till en stadsvandring i Oxelösund där Karin Främling under en timme berättar om Oxelösund förr och nu. Själv heter jag Kerstin Svensson. Vi börjar vår vandring i gamla Oxelösund och vi befinner oss vid hembygdsgården. Ja, där är sundet och där ligger ön med oxlarna på. Alltså har du Oxelösund. Och det var här det började. Det här är den nutida Oxelösunds vagga och det började med en vårdkase. Det var ju så att under tidig medeltid 1100-1200-talet så uppstod det tidigt ett system av vårdkasar för att skydda kustens invånare mot överfall från havet. För från havet var det allt kom, det fanns ju inga vägar. Och då tändes de där vårdkasarna undan för undan för att varna att fienden var i analkande. Och då kunde kustbefolkningen skydda sig och gömma sina dyrbarheter och springa till skogs och på det viset klara av det där fiendebesöket. På gamla lantmäterikartor så ser man var de här vårdkasarna var belägna. Och en av dem var alltså placerad precis här på kullen där vi sitter utanför hembygdsgården. Det är klart, vårdkasesystemet övergav så småningom efter några århundraden i och med att sjöfarten ökade och ett lots och annat vaktsystem började. Hembygdsgården sitter vi. Ja, men det är alltså gamla Oxelö krog. Det har en intressant kroghistoria det här. Jag sa att all kommunikation skedde vattenvägen. Och det gick långsamt fram för koggarna på 14, 15 och 1600-talet. När de kom från Norrköping eller ner från kontinenten från Danmark och Tyskland. Och vi vet ju hur det var ställt med färdkosten ombord på de skutorna. Det blev till slut rysligt, maskätna skorpor. Saltfläsket kunde stå rätt upp och ner. Och vattnet i den mån, sen när mjödet hade tagit slut, ja det var nog också ganska härsket. De behövde färsk mat och då kom en hel del slottsherrar, bland annat ut med Sörmlandskusten, på en lysande och mycket inkomstbringande idé. Man anlade alltså kustkrogar. Och just här i gamla Oxelösund, där uppstod det en sådan krog och det var slottsherren till Stjärnholm, Mårten Lindhjelm. Det var på 1680-talet. Som lät uppföra en krog och så städslade han en lots att sköta den. Och här la då skutorna bi i sundet, i Oxelösundet. Där det var så gott att reja bi från stormarna ute på Östersjön. Och uppför marken här sprang alla sjömän som var törstiga och hungriga. Och de frekventerade Oxelö krog och det blev en lysande affär. Livligt har det gått till på det här stället och mycket lukrativt alltså. Karl IX, han tyckte också att det var så pass värdefullt här att han placerade en lots, en etablerad lagstadgad lots här. Det var nämligen Karl IX på, som på 1670-talet bestämde att allt Sveriges farvatten skulle ha lotsar som övervakare. Han inrättade då det gamla förnämliga svenska lotsverket. Inte så mycket av omsorg om människor och materia. Utan egentligen var det för att främmande fartyg inte fick loda i svenska farvatten. Och därmed avslöja vad man kunde gå eller inte. Utan det skulle svenskar göra. Så därför var lotsarna nödvändiga ur den synpunkten. Och en lots skulle vara stationerad i gamla Oxelösund bland annat. Han tyckte också, Karl IX, att
en skans, ett befästningsverk skulle ligga här precis på kullen vid bygdegården. Och man uppförde även en sådan, men planerna var allt för storslagna för att kunna realiseras, för det blev för dyrt. Av den skansen finns det ingenting. Men krogen blomstrade. Och så är vi framme ungefär vid 1719. Och då var det onda tider, för då kom ryssen. Då härjade ryska flottan under Sankt Peter ut med hela svenska Östersjökusten. Och ryssen kom även hit. Det fanns ju nu inte så mycket att plundra och härja med här i, ute i det vi kallar för gamla Oxelösund. Det fanns ju då några gårdar och så fanns det krogen.